Jag tänkte lira det ett spel som heter Alberto. Det är en utgraderad version av Pac-Man. Och om man lirar Pac-Man, då gäller de här främsta tangenterna. Fyra tangenter. Här. Dessa tre tangenter är Pac-Man. Men lirar du Alberto, då är det fem tangenter. Och det är en extra främsta tangenter. Väldigt populär. Det är bokstaven F. Så du har dem. Dessa fyra, dessa fem tangenter. It's a cruel, cruel world to face on your own. A heavy cross to carry along. The lights are on, but everyone's gone, and it's cruel. It's a funny way to make ends meet when the lights are out on every street. It feels alright, but never complete. För länge, hörni. Jag orkar inte mer. Det är tre dygn liksom, jag orkar inte mer.